det vill låta. Så är det så, men jag tror när hon fällde och fyllde år och när en annan fyllde år som man var ute på land. Ja. Det var ju helt läckert. Jaha. Tänkte du att han ska få gå som en... Det är väldigt trångt. Det är intresserad av dig, tror jag. Det kanske för jag har den här. Det kan vara det. Gillar. Ja. Kul en liten stund.
Ja, men jag lade på det. Det är högt i tjej då.